Ja, ja. Ja, vi måste prata om din son. Vi har haft en hel del ordningsproblem med Zlatan. Jaha, och vem är du? Jag heter Anneli och jag fungerar som extra resurs här på skolan. Och jag har följt honom ett tag nu och det har blivit tydligt för mig att han nog skulle vara bra. Vad har han gjort? Ja, en hel del. Men idag, senast, så sköt han en bandyboll i ansiktet på Anneli. Hur ni vet det var med flit? Jag såg att han siktade på mig. Och det så gymnastikläraren också. Det var nog med flit, va? Du siktade rakt på mig. Vi har ju haft lite andra problem också och jag och rektorn har pratat här. Och vi tänker att det kanske hade varit ett alternativ för Zlatan om han sattes i en specialskola. Där han kan få hjälp på ett annat sätt och där det finns en helt annan psykosocial miljö. Psykosocial? Vad ni säger, att Zlatan är psykisk... Nej. Vi vill att han ska få hjälp. Vet ni vad Zlatan betyder? Nej. Guld. Han är guldpojken. Bästa, finaste pojken på skolan. Ja, men han vet ni vem som behöver psykisk hjälp här inne? Du och du. Jag ska prata med honom där hemma. Jag fixar det när han kommer till skolan imorgon. Ustaj. Hej då. Det skulle vara bra om du kunde sitta. Hej då.